Hej och välkomna till första intrycket. Och idag ska vi kolla på filmen Hacks. Housewife Alien vs. Gay Zombie. Som det fantastisk titel alltså. Det ja, får man säga. Dem, alltså. Ja. Det är en film som har framröstats på Patreon. Där vi har en omröstning varje månad om vilka filmer vi ska kolla på. Och det blev denna, den här månaden. Vi har ju faktiskt hört talas om den innan. Det är ju... En av våra tittare som har varit med och jobbat på den faktiskt. En av våra Patreon-sponsorer till och med. Det ska bli intressant att se. Får du äntligen valuta för pengarna alltså. Precis, till slut. Ja. Fan, jag har gett i flera år nu. Nu får de leverera. Ja, det är vackert alltså. Åh nej. Okej, det är någon här som kommer bli en zombie nu antar jag. Det här är ju Gay Zombies origin story alltså. Precis. Ja, okej. Okay. Okay. Yeah. Så romantiskt. Verkligen, ja. Alltså. My god. Tokigt montage där. Tokigt, ja. Men det är ändå alltså, välklippt och så. För att vara ett sånt montage. För att vara en sån här amatörfilm. Verkligen. Definitivt. Honey, you need to help me out. Engelska också, ja. I'm still not sure it was a good idea moving to this house. I heard some stories. Och det är väl bara ett lägenhetsställe. Nej, det har hört så många dåliga saker om den här lägenheten. Ja. What's this? You found something? Yeah, it's an old book. Som bara låg i deras flyttgrej. De har lagt i, man har flyttlådor. Va? Och ni såhär, jord och liksom... Pizzakartong. Kandar de matus kandar. Told you so. Bullshit. Wow. Oh, nej, det var inte bullshit. No. Och den här låten känner jag igen. Hon är Epidemic Sound. Ja, ja, Epidemic Sound. Bästa ljudbiblioteket var. Uh-huh. Det måste vi säga för vi använder det själva. The storage hasn't been used for over a year. The owners died and their relatives haven't showed up to claim their belongings. Här är allt du behöver veta om den här platsen och den här scenen. Ja. Is this the same basement when all those murders took place? What murders? You know, like 3 years ago, these mad scientists went on... Träd år sedan, va? För träd år sedan hände en massa mord. I don't know what you're talking about. Han ligger åt liv. Nästan. Jag tror inte att han är någon vaktmästare då, ska det vara det? Ja. Som har tillgång till folks... Ja, tydligen. Alla förråden har han nyckeln till. Ja, ja. Vad hände nu? Det var något i någon låda som... Monstret i städskrubben. Wow. Oh, nej. Catherine Lacey. Ja, okej. Okay. Mm, skrivet i blod. Mm. Oh, Ruth. Den där flaskan, eller det är nog en vas, va? Alltså, ska inte det vara en urna? Ja, oh, jo, det kanske det. Fast med hål i. Ja, precis, så man kan lukta det. Allting rinner ut igen. Ja, jo. Jo, det är det. Urna, urna. Det är det. Konstigt att det är hål i. Ja, tycker jag är lite fjantigt det här med att man ska så här, kremera folk och sånt. Det kan man göra som förr i tiden. Man liksom sparar dem i skalle. Yeah, ja, som en relik. Liksom. Mycket ballar. Det kan man göra faktiskt. Ja. Vet du, det är inte så ofta heller som folk har så här ett open casket va, i Sverige. Nej, de, precis. Tycker jag är en sån gammal borde ta hit också. Mm. Det är inte alls creepy eller så. Liksom. Mumifiering. Vad har liksom, hänt med det? Liksom? Precis. Det var en riktig konst. Liksom, så här, att använda massa balsameringar och sånt. Ja, liksom. Precis. Det bara kastades åt sidan. Ja. Ja, men får man hem en sån låda klart, man tar in den i sitt hus. Liksom. Det är inget konstigt. Nej, nej. Skrik. Incoming. Eller? Hello. Va? Calm down! Calm down! What are you? Va? I'm Barbara! But your head! I am... Your head! Men du har huvud! Där direkt liksom bara, okej, då där fick du mig. Lång monolog här. Precis. But she doesn't have to be. We
with help from my late husband, the brilliant Dr. Morris. Så de ska återuppleva hennes syster från de här askan då alltså. Antar det. Ja, ja, det kommer nog funka. I want a body! Alltså. Oh. Jag gillar verkligen att så här, varje replik så börjar man från början lite i känslan bara. Väldigt, väldigt konstigt. Ja, precis. Väldigt konstigt delivery. Oj, vad hon gräver mycket alltså. Ja, det var typ ett spadtag. Ja, det gick knappt ner i marken heller alltså. Men ändå. Som snö, alltså så här. Som skottar snö också. Precis. You're doomed! Okej, alltså. Bästa hittills i filmen. Riktigt bra inlever sådär alltså. Give it up, Callahan! Surrender and I won't shoot you in the nuts! Never! Nej, film nu eller va? Jag sitter bara och hoppar till. Oj, oj, oj. Snygga effekter alltså. Okej, okay, I call for backup. They're on their way. Backup? Ob. Skönt fast. Det var fint. Det var rätt glasögon. Jag gillar att man såhär flintlåspistol och sådär liksom. Senaste tekniken. Ja, ja. Oh, will the terror never end? It's Zebra Man. Ah, ah, va? Superman. Alltså, vad kollar vi på just nu liksom? Jag vet inte. My hero, how can I ever thank you? Just by being happy. Han har otroligt vita tänder alltså. Han har varit så här provdocka för en massa olika så här tandkrämer. Alltså. Ja, ja. Han har använt så här ny teknik för att bleka hans tänder. Ja. Helt sinnessjukt. Det ser nästan som att de var liksom målade. Sån ja. Warhammer färg. Ja, men lite så. Where have you been? Superman just called Callahan. But that's a good thing, isn't it? Don't. Hon borde känna igen honom på de vita tänderna. Oh. Eller hur? Och ser det direkt, de är ju karaktäristiska. Men det här känns lite grann som det som, vad heter den? American Burger. Yeah, det som yeah. den försökte vara. Precis. Lyckas den är bättre med. Ja, yeah, ja. Yeah. Ja, men det, att det skulle vara lite så här lite tokigt. Medveten parodi liksom. Ja, yeah, precis. Mycket bättre tempo i den också. Ja, yeah, yeah. Det händer saker överhuvudtaget. Ja. Liksom. Ja, för den American Burger, fan, man bara somnar mitt i den. Alltså, ja, inte. Eller hur? Men som, även om de hade en och annan rolig idé så blev det bara så otroligt segt. Jo, jo. Liksom bara. Ja, men jag gillar stilvaran då alltså. Ja, ja, ja. Alltså det där med hans tänder måste ju vara, alltså de är så vita så det där måste ju vara något, ja, ja. Där är nog någon grej. Alltså, alltså det är något radioaktivt han har tagit på där. Alltså. De har ju målat på dem. Ja, för de andra är ju inte sådana. Nej, jag tänkte väl alltså. Antingen så de målade eller så har han liksom tappat alla där i mitten. Man såg ju dock där skillnaden för färgen innanför. Ja. Så att det, ja, jag vet inte. Va? Han ska vattna sin syster nu. Mm. Ja, det tar ju 50 år för att träda växer till så ordentligt. Så nu får vi vänta lite igen. Vi är nog dö innan det är färdigt. Mm. Nu så kommer handen upp. Ja, jo, vad var det? En minut för du att vänta typ. Mm. Ruth, is that you? Yes, my dear sister. Så lite annorlunda ut från honom. Känner inte igen där, Edith. Nej. Nej, hon heter inte Ruth. Hon heter Rot. Rot, ja. Det är därför. Kan vara det. We have to find a body! But that means murder? Murder? Det är typ, vad heter den? Little Shop of Horrors, typ. Om du har sett den. Nej, inte sett. Det är ju typ så här att han har typ en planta som man måste mata med människor. Aha, okej. Okay. För att den ska växa och bli stor liksom. Ja, så att det är ju lite samma story. Nå, no, vem ser hon igen? Oh, you scared me. You're doomed. Excuse me? Doomed, I say. You want some money? Doomed! Bless your soul. But you're still doomed. Han är nog den bästa alltså. Ja, jag är väl. Det är verkligen exakt Little Shop of Horrors alltså. Men ja, väldigt mycket billigare version. Ja, lite mer bildlektionskänsla över den alltså. Ja, lite mer så. Jo, papier-maché monster. Ah, liksom. Lite så kanske. Jag växer snabbt nu. Ja, vad fan kommer den långa? Nej, alltså, jag tror inte
Pauli Reitan, jag hade inte gillat den alltså. Tror inte det alltså? Nej, jag tror inte det. Varken tutta eller blod är den alltså. Ja, just det, det är det. Men för helvete, blod säljer! Blod och tuttar! Do you mind if I fertilize? Oj, what the fuck alltså. Oh, you've been a naughty, naughty girl, haven't you? Don't what? Stop! Oh, you filthy little girl. Ja, det är som man får sänka på grannarna. Ja, lite där. Så alltså. Vad kollar ni på? Do you mind if I fertilize? Och sen, oh, oh! Är det, bara, det är bara en planta. Oh, det hjälper inte att säga. It's hard to describe. It had a face. But it was kind of a plant? It was kind of plant. It had face, but it was kind of plant. Engelskan har de ju fått till. Alltså. Ja. What happened to Reeves? What's going on here? Zebra man! What's this? Stoppa ner den. This is DNA. Alien DNA. Hans tänder börjar flagna lite. Ja, fan, jag börjar återreda. Ja. Tell us about this terrifying experience! Det var liksom inte ens så det gick till, eller? Ja. Det är också bra när doktorerna skrattar åt patienterna som går in. You're pregnant. That doesn't make any sense. In a world, what do make sense? A lot of things. In a world, what do make sense? Bra fråga, bra fråga. Åh nej, det är den hemsökta lägenhetsbyggnaden. I don't know. Vad är det som blir en zombie nu? Som blir en gay zombie. I don't want them. Rob, I had such a nightmare. Just write about it in your journal. Säg det till någon som boils eyes. Ja. Ännu en sån scen då. Kanske. Får vara redo på högtalarna här alltså. Bara höra den här biten kommer att vara en av de gloparna här nere alltså. Man vet ju hur lyhört det är i den här lägenheten. Också, det är det. Det är bara en film. Man gör det inte. Fast det kommer vara, ja det är klart det är en film. Ja, ja. Ja men ingen sån. Ingen sån. Ja, skämtet gick hem för ett tag sedan. Att, det känns som att de ville göra två helt olika filmer. Liksom. Ja, ja. Jag vill göra en skräckfilm och så gör vi bara göra en porrfilm. Så ska vi kombinera de här idéerna. Vi bara blandar det. Blir bra. Ja. Nu kommer han komma hem mitt i detta. Alltså. Oh nej. Oh, God. Oh nej. Fortfarande ingen zombie alltså. Nej. Det var bara en dröm han hade om det. Han bara, oh, jag bara går bak, baklänges ut. Helvete. Krocka med väggen. Nu kanske han blir en zombie. Mm. Som man har i verktygslådan liksom. Och nu är han en zombie. Ja. Verkligen helt felfri sminkning alltså på zombien. Ser inte alls kanterna eller så. Nej. Helt blå. Såklart. Helvete. Ja, det antog man ju nästan. Skulle hända. Sånt som en sån stavmixer. Liksom. Ja, typ. Och det han överlevde det. Vet du, han gick genom hela kroppen. Han bara, ja, jag ska bara krypa bort från det. Mm. Ja, och sen så dör han av det där säkert. Ja, snälla, visa inte det. Det var klart. Ja. Ja, det var inte så illa som jag trodde ändå. Nej. Oj, oj, oj. So you guys looking forward to the party tonight? Yeah. Nu är bara nya karaktärer intresserade. Ja, men det här är ju såna, då kommer du om 2 minuter liksom. Ja. Yeah. Got us some booze for the nä. Awesome. For the nä. For the nä. Nä. Ja. Wow, you are so smart. Yes. Åh, oh, du köpte sprit. Fan, vad smart alltså. Så smart alltså. Nobelpris till dig, mannen. Åh. Oh. Oh, nej, den doomed killen. Åh, oh, nej. Doom. You're all doomed. Beat it, Beardo. You're being such a weirdo. Doomed. Let's go, guys. Ignore him.
Skäller lite grann. Så jävla hund liksom. Ja. Ja. Ändå gå fram till en, titta på en, prata med en och sen bara ignore him. Kunde gjort det direkt. Var lite sent. Och... Vad är det hon kollar på? Det känns som att det är någon sån, alltså parodi på någon turkisk såpa eller någonting. Ja, något sånt. Typ. Det är så här alla gravida också gör, sitter och dricker öl och kollar på sig. Liksom. Hon har ju den typiska gravidhjälmen liksom. Precis. Det får man på så här, när man har fött ungen så får man en sån ölhjälmen. Eller vad är det innan man ska föda med den? Vad fan är det för någonting? Ja, man måste ändå säga att alltså, det är många grejer som är genuint roliga faktiskt. Ja, ja. Alltså, de har lyckats med. Jo, men faktiskt. Så det ska de ha. Du märker verkligen att de är sådana som gillar dåliga skräckfilmer. Jo. Försöker göra en egen liksom. Precis. Och det funkar det, ofta. Jo, det funkar inte alltid, men ändå... Nej, det är många bitar som är väldigt charmiga liksom och som funkar. Det här, alltså det är också så jävla... Ja. What the? What's this? $1 million! My luck is finally changing! Eller inte. Smoking in public domain? Nej, det är inte det public domain här. Two gays murdered during intercourse. What do the victims have in common? Gay. Ah, gay victims. Alltså repliken är jättebra. Do the victims have in common? Gay. Gay, okay. Well, if my results are accurate, the killer is gay. Gay? Så det kan man få fram på testet. Ja, ja. It's not just gay DNA, it's zombie DNA. Oh my god. Kommer in med gaydaren så ser man direkt om det är vattnet. Oh my gaydaren. Do you hear me? No fucking zebra man. Är det någon blir zebra man? Ja. Okej, det var det. Så han bara pappa eller sånt? Ja, pappa. That guy does not look all right. I think we should get out of here. Okay, people. Now we start running. Stay on the team for that shit. Kanske blir någon grej av att det är så gay zombie nu. Nej. Att folk blir... gay när de blir bitna då kanske. Ja, det är smittsamt, det vet man ju. Det var så just det. Så det funkar ju. Blir man biten av en bug då är det ju. Ja. Det är det som händer alltså. Mm. Inlev och sånt där. Ja. Hey guys, what's up? Well, hello. Vad är det här för karaktären också? De kom från ingenstans. Eller är han den som har varit med innan? Liknar lite en annan snubbe. Jag tror hon är. Oh my god. Ja, det är nya mordoffer alltså. Mm. Oops. Punish. Oh my god. Oj. Hon verkligen bara kastar lite lätt så. Och så. Gay zombies. Han säger också, oh my god, det är gay zombies. Det ser man ju direkt liksom. Ja. Oh nej, jag ser dugan. Han klarar sig tydligen. Han var liksom så nära man klarar sig. Ja. Det var... Ja, det såg väldigt kul ut där. Ja. Where is the roof? I want to see my sister. Just give me a body. And I will reunite you with your sister. Fine. I just need to think of a way how. Breaking news. The annual Gays with Legs marathon was interrupted today by an unknown maniac who began slaughtering contestants. Bodies just lying around. Basically, a pile of bodies. A lot of... Oh, vad lägligt. Då gick ändå storyn ihop lite grann nu liksom. Ja, ja.
scared me half to death. Don't be such a little baby. It was just a joke. Oh, that har vi gay zombie. It was not that scary. Det är inte ofta man ser blåa zombies. Det känns inte som en så vanlig grej. Nej, ifall smurfarna har gjort en zombiefilm alltså. Ja, så. Det är inte ofta zombies hugger på en kniv heller. Alltså. Nej, det är också inte, det är inte så vanligt. Bryter sig den lite. Så det är inte så ofta zombies gör det där heller. Ja. Oh, nu kör de Kevin MacLeod också. Shit, alltså de var on a roll med royalty free musiken här alltså. Oh, aj, det är ändå en nice koncept detta alltså. Ja. Här borde de gjort en sån att när de visar han zombien. Ja. Så bara kör de samma klipp om och om igen så att han går samma meter där liksom. Yeah. Sen helt plötsligt bara är han framme liksom. Det är någon åg jag namnade på det här. Ja. Where's Brendan Kelly? What do you think? In the bedroom. Sänka. Ja, dina grannar har jag hört ändå. Alltså, de, så här, de kommer att tänka på, vad är det ni håller på med här nere? Brendan got killed by a gay zombie. We need to call the police. The phone line's dead. Testa ju knappt liksom. It's gay zombie on the loose. It's getting worse. Some of the victims are turning into zombies. Zombies. Och det här manuset som var jättetydligt. Drugs, underage drinking, premarital sex, tax fraud. Skattebrott också. Det är det värsta av allt. Ja. Punished. Oh yeah, housewife's gonna sing. Nu är Paolo rätt dig, men nöjd. Nu kan han lugna ner oss här. Ja. Oh, I'm so excited. Soon I will have a body again. Yes. Nej, men jag måste ändå säga att jag har gillat vissa delar av den här filmen. Alltså, det har ändå varit nice faktiskt. Den har varit rolig. Ja, det är lite 50-50. Så här, vissa scener, ja, det är för over the top liksom, för att det ska bli kul. Precis. Men ibland så funkar det riktigt bra. Jo, jo. Now, where's Ruth? I need to find her. You gotta help us. A gay zombie killed our friend. A gay zombie? Follow me, this way. Ow. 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 Hon slår inte in någonting. Kids. Ja, det är bara småbarn som bryr sig om när deras vänner har dött. Ja, eller hur? What am I gonna do? I'll tell you what we're gonna do. We're gonna nail this gay motherfucking zombie. I don't know if I can. Oj, du. Vad har hänt här? Oj, nu har det blivit väldigt osänkat. Det kanske var meningen dock. Sheridan, focus! Nej, men jag tror det var meningen. Det var nog meningen. Det skulle vara helt osynkat. Let's kick some gay zombie ass. Ja, för nu är det ju tillbaka som vanligt. I say we use baits. Yeah! Oh, shouldn't we call for backup? All right, you kan inte bara Zebra-man fixa detta? Eller hur? Det är säkert det som kommer att hända sen. Yeah! Let's have gay sex here in the parking lot. Watch out! Och så bara var han där plötsligt igen. Smile, son of a bitch. You girls don't play with guns. They must be punished. You're alive. Too bad you die. Ja, vänta, det där är ju det är ett citat från den här Mortal Kombat-filmen. Ja, jag tror det. You're alive. Too bad you will die. Oh nej. Han där ju. Han utan namn. Ja. Oh my god, nej. Han tog sig upp igen. Eller? Nej. Nej. Vi får se.
Om man klarar sig eller inte. This zombie virus is spreading. It could wipe out the entire population. De förutsåg coronaviruset. Mm-hmm. Det var det de gjorde alltså. What do we do, Mr. President? There's only one thing we can do. Send out the Viking. We finally see from that who's here. Someone say Superman! Nej, inte Zebraman. We released the Viking. Here to chew bubble gum and kick ass. And I'm all out of bubble gum. Det är sån Deus Ex-mackina. Ja. Ja, det var det. Ja, okej. Okay. Ja, de bara fixade det. Ja, jag kan vara viking, de bara fixade det. You are not my dear. Oh, nej, nu är tårna på gång alltså. Mm. Ja. Vi sitter här, alla storylines bara får ett satisfying slut här. Ja, satisfying är att ta i, men ett slut i alla fall. Men ett slut, ja. Where the hell have you been? And where's Zebraman? I am Zebraman. You're not a cop. You're a hero. You're a hero. Ja, exakt. Ja, det är vackert alltså. Oj, oj, oj. Ja, mina vänner är döda, men okej. Han som bara kom in och bara... Men zombierna är kvar. God. Ja, visst. Ja, de kommer knyta ihop det också kanske. Visitors at this hour. Du skrattar med så här. Oj, oj, oj. Slut. Ja. Ja. Nu ska de fira. Well, I'm glad that's over. Let's party! Ja, det där var då festen som satt igång. Okej. Okay. Nej, parkspel spelar. Oh. Kommer se någon springa med parkspel. Ja. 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 Det... Ja. Alltså ja, jag gillar fan den ändå alltså. Det var underhållande. Definitivt. Alltså, ja. Det var högt tempo och det var typ ändå många grejer som var väldigt roliga typ. Ja, mycket som funkar. Som landade liksom som det skulle. Så att det var fan nice. Ja. Det är väldigt tydligt att det är typ så här, det är cheesy med vilje liksom. Jo, och det är ofta, alltså många gånger så kan det slå slint och typ att det bara blir liksom så tafatt och konstigt liksom. Ja. Men det här funkar ändå. Jo. Inte allt, men alltså ändå... Mycket nu för man skulle kunna vilja som man ville se klart filmen liksom. Precis. Det var det tog vägen liksom. Men kände sig väldigt sällan uttråkad liksom. Det är Scaram House som säger. Mm. Bara så här kass filmkväll film. Liksom. Definitivt. Ja men den levererar ändå på det planet liksom. Ja. Yes. Det var allt för den här videon. Tack till er som är med på Patreon och röstar fram dem här. Nu fick vi till och med en bra film att kolla på. Yeah, för en gångs skull. Det är trevligt. Det är ändå kul. Ja. För omväxlings skull liksom. Vill ni vara med och rösta fram sådana filmer så spara in vår Patreon-sida och rösta. Yes. Så ses vi i nästa video. Gör vi. Hej då.